Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Thomas. Good morning. Good morning. So vede. Oi. Oi. Hej. Hej. Ska du äta frukost på sängen med mig? Ja. Mysigt. Kom. Du önskar först. Ska jag önska? Ja, kom och sitta försiktigt. Okej. Okay. Önskar. So, my princess Thomas. Jag önskar dig alltid lycklig. Och må bra. Jag hoppas också.